Sogeti är ett IT-konsultbolag. Vi är 21 000 anställda runt om i världen och här i Sverige är vi 1300 personer spridda på 21 kontor från Malmö i syd upp till Luleå i norr. Sogeti är också en del av Capgemini-koncernen som är en koncern med 350 000 anställda runt om i världen. Så vi har gott om bra kollegor och vi jobbar med företag i alla branscher, privata företag såväl som offentliga organisationer. Och vår affär i korthet handlar om att jobba nära våra kunder och tillsammans med dem skapa affärsvärde och nytta med hjälp av ny teknologi. Just nu så måste man väl ändå säga att generativ AI är den trend som är absolut hetast. Det tror jag inte undgått någon. Det är ju ett område som verkligen har exploderat och det känns som att varje dag så ser vi nya användningsområden, nya tekniker som kommer fram. Och då ska man ändå komma ihåg att vi är trots allt ganska tidigt i faserna kring just den här teknologin. Så att, otroligt spännande och svårt, och man ska absolut inte sia om framtiden i våran bransch, men att vi är inne i ett stort skifte, det tror jag alla är överens om. Och något som kommer att påverka både företag och oss som privatpersoner. Sen finns det som alltid ett antal aspekter som vi måste ha med oss när vi tittar på ny teknik och kanske speciellt när vi pratar generativ AI. Utmaningar kring säkerhet, alltså informationssäkerhet, compliance, den typen av frågor, men hela vägen med generativ AI upp till etiska aspekter. Hur vi använder den här tekniken och vilka användningsområden vi kör på. Vi ser fortfarande en stor efterfrågan på kring våra tjänster, så vi behöver bli fler och vi har ett mål att växa med 300 medarbetare under nästa år. Inom egentligen alla områden som vi verkar inom. Störst fokus för oss just nu är kring applikationsutveckling, allt som har med data och AI-lösningar att göra och kvalitetssäkring och test. Societies DNA är för det första väldigt viktigt för oss. Vi är ju en bransch där tekniken och vad vi gör ändras ganska fort. Så grunden och att vara grundad i vårt DNA är otroligt viktigt. Det är ju det som är en stor del av Sogeti. Och det finns många olika delar, men ska jag välja ett par så skulle jag först välja fram vårt driv och vår passion. Att snabbt anamma ny teknik och tillsammans med kunderna faktiskt få möjlighet att omsätta det här i faktisk nytta. Vi är väldigt hands-on och vi gillar att få saker att hända. Så det är en otroligt viktig del av vårt DNA. Den andra delen, vi har ett begrepp som vi brukar sammanfatta som become your best, som egentligen handlar om att vi alla har ett ansvar och ska ges möjlighet att bli den bästa versionen av oss själv. Så att vi tillsammans gör varandra bättre och sätter ganska tuffa mål och utmaningar men sen jobbar tillsammans för att lyckas. Så det är otroligt viktigt. Och sen har vi roligt förhoppningsvis också. Glädje är ett av våra värdeord. Och jag hoppas och tror att vi lever upp till det väldigt ofta.